Hallå och välkommen till del 2 på Mega Man. Mega Man 2, men jag. Jag ska köra Bubble Man nu. Klockan är 9:30 när jag spelar in så här på morgonen och så. Och nej, jag kommer inte sjunga 720s underbara sång på denna, för att jag kommer faktiskt inte ihåg texten så bra. Jag känner att jag hade alldeles för lite tid för att lära in mig texten till det, så att vi skippade det och bara körde spelet istället. Lägger till lite grann. Nej, skit igenom. Får se hur det går idag. Om jag har någon tur eller inte. Jag känner att halsen har faktiskt krånglat lite idag. På något sätt så har jag fått lite halsont, så att sådär, det var så jag ville ha ju. Får jag lite mer liv också. Hoppas jag inte gör några misstag idag. Varför lägger jag spelet till så gott? Sluta. Rör man de där taggarna så dör man direkt, så att det ska vi undvika så gott det går. Sen har vi räkor i vägen också. Laggar lite grannspel, så fattar inte varför. Lite jobbiga de här räkorna, men jag tror vi klarar oss, va? Vi är snart förbi detta. Det är så hemskt mycket musik som det laggar mycket, men jag förstår inte riktigt varför det laggar heller. Jag har inte så jättemycket program på, vad heter det, igång. Så där, hur som helst. Vi är bossen nu i alla fall. Hoppas att det är. Metal Blades tar vi fram. De använder vi på den här basen. Man kan nog faktiskt använda Megabusten också, men mycket lättare med Metal Blades faktiskt. Ni såg där att jag inte förlorar så jättemycket liv heller, så att så fick det bli. Och nu får vi alltså Bubble Lead, vilket är väldigt bra senare. Sen kör vi Woodman. Lite som en apa ser han ut som. Varför han är så brun och god. Men jag tror faktiskt att vi ska ta fram Metal Blades. Det är lättast att använda Metal Blades på den här banan. Man ska även använda Metal Blades på bossen sen, så att så gör vi. Så. Det är också Metal Blades är också ett vapen som inte krävs så jättemycket, alltså det dras inte så jättemycket ifrån mätaren där. Vilket är ganska bra. Det är så laggar.
Det är jag inte glad över att, se. Jag har liksom en ganska så bra dator, så att det måste ju vara något i preps som är fel. Vi får se. Det kanske löser i imorgon igen. Aj! Alla dessa fåglar också måste man akta sig på. Bra med liv här. Sådär. Oh, det där kunde ha stått mig ganska dit. Syns att jag inte behövde dem bara. Jag hade behövt sån här påfyllning till vapnet nu också. Den ja. Sådär. Aj, skjuta en morot på mig också. Inte bra. Aj. Så. Nu ska vi se. Okej, det var lite till då. Kommer de här? De kan vi inte göra någonting åt faktiskt. Kan jag inte skjuta dem. Det gäller bara att akta sig för dem. Sådär. Nu är vi bossen också. Går ganska snabbt. Och man kan inte skjuta när han har sin lövsköld i vägen. Oj, nu gjorde jag det i alla fall. Aj. Sådär. Ja, försvann lite liv från mig där, halva mätaren. Men... sådär, vad Woodman det. Vi satsar på en till boss, gör vi. Leaf Shield fick vi nu också. Måste fundera lite. Jag tror faktiskt vi kör Crashman nu. Okej, denna banan. Blades, tack. Sådär. Oj. Lägg till. Sådär. Får vi se hur detta går nu. Oj. Kan man inte ta en med Metal Blades? Tror man kan göra. Aj. Aj. Den tar jag. Fäller på. Jaha, okej. Okej. Ska bara vänta tills den är så. Alltså på denna. Metal Base är alltså... det kan nog vara det bästa vapnet som... ja, på alla Mega Man... alla Mega Man-spelen, tror jag. Oh. Sådär. Sådär. Nu ska vi se. Så. Nu ska vi se var vi kommer. Sådär. Jag tycker vi har kommit ganska så långt idag också. Tredje bossen va? Ja, oj. Kommer rutas på oss. Sådär. Här får man akta sig lite grann. Ganska så bra. Ta högra stegen. Tror den är bäst. Mm.
Okej. Dessa fåglar. Det gick bra. Vi fortsätter klättra bara på den här vägen. Jag trodde jag precis skulle hinna upp. Aha, okej, det var en sån. Så, okej. Det var ganska så... meningslöst. Tar vi den här högra stegen så att... Inte kunde få någon mer påfyllnadsgrej av livet då. Försvinn inte. Ja, så försvann den. Ja, men sen är jag nedtank då. Ja. Det är okej. Sådär. Sådär. Aj. Det här var inte bra. Jag tror faktiskt att vi tar en E-tank. Och sen så använder vi Airmans vapen. Här, mot Crashman. Aj! Men, sådär. Han hoppar, han gillar att hoppa ganska mycket så att... Vi tog honom i alla fall. Fundera på om det verkligen är meningen att köra vidare. 3 minuter. 3 minuter av klippet typ. Innan jag tar Flashman. Ah, whatever. Jag tar Flashman också. Vi får se hur detta kommer gå. Ta rätt väg. Nej. Okej, den ska jag ta. Den vill jag jättegärna ha. Jag kommer inte ihåg faktiskt om den här banan är lång eller... Eller om den liksom är väldigt... Extra liv där uppe som jag missade. Aj. Aj, det där visste jag skulle göra ont. Varför stod jag kvar? Lägga till. Så får det bli ett nytt klipp säkert. Hit. Ja. Ah! Så. Liv är alltid bra. Sådär. Åh, vad det laggar. Jag är inte glad. Men... Bara att jag får bra med liv här nu. Tycker jag. Mäh. Mäh. Jag ska väl lagga. Jag fattar inte detta. Här ska vi i alla fall ha Crashmans vapen. Om jag inte minns helt galet. Så använder han sina... Så... Nej!
Så där. Då tog vi honom. Precis exakt också på tiden också. Mycket bra. Och vad får vi nu? Det är Time Stopper. Får vi så att vi kan frysa tiden. Alltså, jag fattar inte varför det lagger fast också ibland. Helt sjukt här. Nu får vi item 3, vilket är också en typ av lift kan man säga. Också väldigt bra att ha. Fattar inte. Är det Fraps eller är det något program som är igång samtidigt? Ingen aning. Ja. Men idag gick det bättre än igår tycker jag. Vi tog 4 bossar på ett klipp. Så har vi den svåraste kvar enligt mig, Quickman. Det är mest banan som är jobbig. Men tack så mycket för att ni har kollat idag. Kommentera, subscribe och likea. Så syns vi imorgon igen. Hej.